Han föll från sjunde våningen, men när TV4s Kalla fakta granskade fallet så väcktes många frågor om rättens beslut. Idag lämnades en resningsansökan in till Högsta domstolen. Det har framkommit en rad nya omständigheter som visar att de förutsättningar som förelåg när han dömdes till livstidsfängelse var felaktiga. En natt i oktober 2001 föll en kvinna mot marken från det här huset i Järfälla. Rätten slog fast att hon knuffats från ett köksfönster på sjunde våningen. I lägenheten befann sig Ari Mattinen som dömdes till livstids fängelse för mord. Men i TV4s Kalla fakta i höstas granskade domen framkom flera brister i bevisningen. Bland annat fanns sågspån på golvet, men i spånen fanns inga spår av bråk. Köksfönstret hade inte öppnats mer än 64 centimeter och vid en rekonstruktion lyckades polisen inte ens få ut en docka genom det halvöppna fönstret. Dessutom hade varken datorn eller datormusen intill rubbats. Efter att advokaten Johan Eriksson sett reportaget har han utan ersättning valt att driva fallet vidare. Idag lämnade han in en resningsansökan till Högsta domstolen. De synpunkter man kan ha tycker jag det är att det, det skulle ha utförts en, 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 en bättre kriminalteknisk utredning. I alla fall så skulle man ha kunnat förmedla på ett bättre sätt avsaknaden av spår i lägenheten. Det, det tycker jag. Vad händer nu? Här nu håller jag tummarna och hoppas på att Högsta domstolen i första hand ska sända över ansökan till Riksåklagaren för svar och så småningom att vi ska få resning. Det är min förhoppning. Stopplagen